vänster 5, höger 6, 100. Höger 6, 120. 6. Ja, höger 5 över krön, vänster 5. 100 höger 5, litet krön, i vänster 5 minus. Till höger 6. 100, höger 5, till vänster 5 minus. Till höger 6. 60 höger 5 över krön, 40 vänster 4 plus nyper. Över litet krön. 100. Vänster 5 minus över krön, till höger 5 plus. 80. Höger 6, 120. Höger 4 plus över krön, 80. Vänster 5 minus. Till krön, vänster 5 minus, höger 5. Till vänster 6. Till höger 5, till vänster 5 minus. Höger 6. 60 vänster 4 plus. Till höger 6. 80 höger 4 minus. Till vänster 6. 120. Höger 5. Till vänster 4. Till höger 4 minus. 120. Vänster 5 över krön. 60. Sen då? Vänster 5 minus, nyper över krön. Eller öppnar över krön, litet krön. Höger 5 minus. Till öppen vänster, ett väg själv. 60, höger 6 genom bom. Nyper. 100. Vänster 4 minus, öppnar. 100. Vänster 6. Till vänster 6 förbi torn. 120. Höger 3 plus halvlång nyper. 200. Vänster 4 plus extra lång. 150. Extra lång här. Höger 6 över krön. 100. Höger 4 plus 80. Höger 5 100. Vänster 4 plus halvlång 80. Höger 6 120. Litet grön. Vänster 4 plus 80. Höger 3 förbi vägskäl 350. Litet grön förbi älgtorn 150. Vänster 6 120. Höger 4 plus lång. Vänster 5 minus 120. Vänster 5 minus till höger 5 minus 150. Höger 1 till vägskäl 150. Ja, höger 5 minus 150. Höger 1 här. Vänster 6. För 60 krön, höger 5. Förbi vägskäl 4 minus. Till vänster 4 plus. Gupp 150. Höger 6 över lyft, varning. Vänster 2 minus. 2 minus här. 50 höger 2 minus. Krön 60 vänster 3. Till höger 2 minus, varning, trångt. Vänster 5 upp till vänster 4 plus krön 60, höger 4 minus 150. Vänster 5 till höger 2 plus. Till vänster 2 plus. Till höger 4 plus. Till vänster 4 över krön 50. Höger 4 plus. Höger 4 över krön. Till vänster 4 minus. Till höger 6 40, kort vänster 2.
Bakom torn. Öppnar. Halv lång. Till sprätt. Vänster 5 minus. 40 vänster 2 minus. Till höger 3. Där borta. Höger 3 plus. I vänster 3. 40. Höger 5 nyper 4. Litet krön. Upp 40 krön. Vänster 3 minus. 40. Höger 3 minus. Krön. Vänster 5. 40. Höger 2. 60. Höger 3 plus omgående. Vänster 4. Till krön ner. Höger 2. Smalt. Till vänster 2 minus. Feldoserad. Halv lång nyper. Höger 2 smalt. Vänster 2 minus. Halv lång nyper. Höger 4. Till höger 5. Öppen vänster 1. Wow! Höger 4 nyper 3. 80 vänster 4. Över krön. Ner vänster 1 i väg. Det kommer inte snabbt på här. Gick ytter. 180. Vänster 5 över krön. 60. Höger 5 över lite krön. 200. Vänster 4 plus. Halv lång öppnar och nyper. Till den höger 2 som nyper. Höger 2 som nyper här. Till vänster 4 minus. 4 minus. 60. Vänster 2 plus. Till höger 2. 4 plus. Över krön. 80. Höger 4 över krön. Till vänster 5 minus. Till höger 6. Till vänster 5 minus. 50. Höger 3 minus. 40 krön. Vänster 5 över Kings. Upp Kings 150. Höger 4 öppnar och nyper minus. Ner krön vänster 3 plus. 3 plus. Höger 6 över krön vänster 4 plus. 60 höger 5 minus. Till vänster 4 halvlång nyper. Över krön 80. Höger 2 överlyft. Öppnar. 60 vänster 4 över krön. 60 vänster 4 plus. I höger 2. 50 höger 5 minus. Över krön. 50 vänster 2 plus. 120. Höger 4 minus. Till vänster 4 minus 120. Vänster 5, 60. Höger 4 som nyper något. Vänster 4. Till höger 5 som öppnar och nyper. Varning lyft. 50 vänster för minus. 80 vänster 4. Höger 4 över krön. Vänster 5 över krön. Till höger 4 plus. Öppnar 60. Lyft förbi lada. 120. Höger 5. Till vänster 5 över krön. Vänster 5 över krön. 60 sen. Vänster 2 plus. Till höger 3. 50. Krön. 40. Vänster 5 minus. 50. Höger 5 minus. 60. Litet krön 60. Höger 6 över lyft. Till vänster 6. 100. Höger 6. 50 vänster 6 till höger 4 som nyper. Över litet krön 50. Vänster 4 över krön 100. Vänster 4 plus 120. Vänster 3 plus halv lång. Till höger 5 minus. Halv lång här. Höger 5 minus 60 vänster 4. 80 vänster 5. 120. Vänster höger 5 över krön.
50, höger 4 över krön. 100. Vänster 6. 180, kort vänster ut i vägskäl. Trångt. Höger 5 över gubb. 40. Vänster 2 plus kinks. 80. Vänster 4 plus till höger 4 minus lång. 150. Grön 60. Vänster 2 minus. Upp 60. Vänster 4 över grön. Till höger 3 minus nyper. Grön. 3 minus nyper. Vänster 5 minus. 40, vänster 3. 80. Vänster 4 minus. 120. Höger 4 plus. Förbi torn. Öppnar. Till lyft. 120. Höger 5 över krön. Förbi torn. 60. Höger 4 plus. Till vänster 3. Plus lång. Nyper något. Nyper något här. Lång. Till höger 6. Upp 40. Höger 2. 60. Vänster 3 halv lång. 100. Höger 4 plus. Till vänster 4 över krön. Till höger 4 över sprätt. Till vänster 6. Till vänster 4. 40 höger 4 över krön. 60 höger 5 över krön. 100 litet krön förbi torn. 180 höger 3 plus. 60 höger 4 plus. 30 höger 4 plus här och så 30 vänster 2. Till höger 5. Vänster 5 till höger 5 upp i krön i vänster 2. Till höger 4 till vänster 5 minus. 40 höger 6 i krön 40 vänster 3 minus. Till höger 4 minus. 60 vänster 4 plus. Till höger 4 som nyper till en vänster 2 minus. Över krön nyper till här. Till höger 5 minus. Halvlång nyper till en 2 minus. Nyper 2 minus. 50. Höger, vänster 5 till vänster 2. Höger 4 till vänster 4. Till höger 1 i vägskäl. Höger 1 i vägskäl. Höger 4 plus minus över krön. Till vänster 5 över sprätt. Eller till höger 4 till vänster 4 över sprätt. Till höger 3 över krön. Till höger 4. Till höger 1 i vägskäl. 50. Vänster 5. Till 60 krön till vänster 5. Till höger 5. Litet krön. Kort vänster. Höger 2. Smalt. 40 vänster 2 plus. Ner. Höger 5. 80. Höger 3 minus. Till vänster 4 plus. 80 höger 4 plus nyper något. Till vänster 4 som öppnar och nyper något. Kings 120. Gupp. Vänster 5 lite grön. Förbi torn nyper 4. Höger 6. Till höger 3. Vänster 4 minus. Förbi torn nyper 3. Till höger 4 plus. Höger 6 lyft förbi torn öppnar. Höger 5 är det. 60 vänster 4 minus sprätt. Här vänster 4 minus sprätt 80. Höger 2. Vänster 5. 80. Vänster 5 minus. Till höger 4 plus. 60. Vänster 6 över sprätt.
100 förbi torn. Vänster 4. 80 vänster 6. Ner. Höger 5. Höger 5 igen. Till vänster. Ja, till krön. Vänster 5 minus. Här är höger 5. Höger 5. Över Vänster krön. 5 minus. Till vänster 4 smalt. Höger 2. 50. Vänster 4 över gupp. 80. Höger 4 till vänster 4. Upp till höger 5. Till höger 4 förbi träd nyper. 60 vänster 4 plus litet krön. 150. Vänster 4 plus 150. Höger 5 150. Vänster 4 plus. Vänster 4 plus till höger 6 250. Jaha. Vänster 1 i vägskäl. Till vänster 5. Vänster 5. Till höger 5. Till vänster 3 plus. 80. Över bro 200. Höger 4 till vänster 3 plus 60. Höger 5 förbi lada. 80. Vänster 4 plus nyper över lyft. Ner 100. Höger 3 plus. Till vänster 3 minus som nyper. Håll inner. Nyper här. 100. Höger 3 plus. Till vänster 3 minus som nyper. Nej, nu är jag på fel ställe. Höger 5 king. Höger 5. Höger 1 i vägskäl blir det här. Ja. Vänster 4 plus. Nyper. Över gupp. Höger 2. Till vänster 4. Till höger 4. Till vänster 3 ut på is. Höger 2. 200. Vänster 3 lång nyper till minus. 50. Lång är den här. Jättelång. Nyper 2 minus. 50. Hårnår höger. Hårnår höger. Till vänster 5. Oj. 60 hårnår höger. 60. Vänster 2 minus som nyper. Till höger 6. Till vänster 2 minus öppnar. Till höger 4 plus. Till höger 3. Omgående vänster 2. Öppnar och nyper lång. Höger 3. Omgående vänster 2. Öppnar och nyper lång. 50. Öppen höger 1. 50. Vänster 2 minus. 2 minus. Till höger 1. Till lamp tvärhårnor höger. Oj. Oj. Fy fan.